och välkomna till den här videon. Idag har jag tänkt att vi ska spela mästarkampen online och se om vi kan vinna. Och det är det här laget jag tänker köra med. Kisny i mål, Kakos som mittback och Kåre som mittback, högerback, Darmian, Aspikueta som vänsterback, Molumbo som CDM, Sterling som vänstermitt, Casola var högermitt, Navas och striker så kommer jag Walcott på högerforward. Han får 7 i kemi, men han är fortfarande sjukt bra för mig. Och han är jättesnabb och så bredvid han har vi Sturridge. Så ja, vi hoppar direkt in. Så, nu hittar vi en motståndare. Äntligen fick vänta typ 1,5 minut kanske. Vi kör mot röda kit. Spelar match. Nu ska vi se vad han har för lag. Eller hon. Hen. Vi säger hen. Helt okej. Helt okej. Men om vi bara spelar som jag brukar så ska vi nu kunna ta det här. Så kom igen nu. Vi ska spela på Emirates State Stadium. Det är en fin plan. Eller arena. Nu kör vi. Vi är de röda. Fan också. Det tog 8 minuter för han att göra mål med sin Benzema. Han var så riktigt bra den här killen. Kom igen nu. Lägg den. Casola. Nej, stolpen. Men. Skit. Ta den. Nej, låt den inte skjuta. Nej, han kommer skjuta. Och där har vi 2-0 till han. Han är bra den här killen, men jag förstår inte, det är precis som det känns segt när man spelar den här matchen. Till Casola lägger den på Sturridge. Så blåser han av, men den här nu får möjligen varit för lång. Men nu ska vi se här, ni ska få se, kolla. Ja, han har bara ett skott mer, men han har ju bollinnehavet lätt. Nu måste jag rycka upp mig lite. Igen. Hitta mitten där, ja. Gör en sån. Och så skjuter vi första. Nej! Lägger på bortre-kanten. Och så stannar jag upp och får den. Skjut den där, Casola. Lägger till näst. Ja då! Kom igen nu. Det var fint spelat där. Det var Walcott slår den direkt. Han tar emot den. Och så slår han den direkt så han inte tar emot den och håller i den ett tag. Och bra skott och sen till Casola där bara för näst. Så kom igen nu. Nu har vi en kvart på oss och en annan tid. Vänta. Lägger den på Sterling. Som lägger ett skit. Och Walcott. Ja, 2-2. Yes. Yes, så skönt. Riktigt skönt. Jag trodde Sterling var offside där när jag slog den på han, men det var han inte. Kom igen nu, vi kör fortfarande offensivt för vi verkar gå bättre då. Nu ska han inte bara få göra mål direkt efter. Och nu är det snart slut och så. Lägg den på Sturridge. Kom igen Sturridge. Kom igen Sturridge. Finesset. Nej! Ut utanför. Jag ska bara finessa den i... Jaha, det täcktes. Där har vi det. Ja, då gick vi vidare första matchen. Men egentligen var han mycket bättre. Det var nu andra halvlek, de sista 20 minuterna, då var vi riktigt bra. Då hade inte han alls så mycket läge. Han hade ju bara 2 skott första halvlek, men han spelade ju ut mig i bollen av allt.